linje går genom punkten 2 och 3. Bestäm en annan punkt på linjen om k-värdet är 1. Så jag kan börja här med att skriva svar. Sådär. K-värdet, det är ju hur det här värdet på y förändras om jag ökar eller minskar x-värdet med 1. Och om jag ökar x-värdet med 1 så ska y-värdet öka med 1 här. Så om jag ökar ett steg så får jag 3. Och så ökar jag det där ett steg så får jag 4. Så 3, 4 är en annan punkt på den här linjen.